Jag heter Niklas Petterlander, 27 år gammal, första mekaniker i Nobina Södertörn. Vi är på jakt efter nya kollegor. Vi vill ha några som är lite go-y, rätt inställning, rätt attityd. Problemlösare, för det är något som vi ställs mot varje dag. Stora, små, det spelar ingen roll. Det jag gillar med Nobina är att vi leder utvecklingen. Så länge du visar framfötterna så kan du komma egentligen hur långt som helst. Jag har ju märkt att det går att avancera inom företaget så länge man presterar och gör det bra. Det var det jag fastnade för med Nobina. En vanlig dag hos oss, det går egentligen inte att svara på. För ena dagen så byter du bakaxeln en förmiddag och en annan dag så springer du och byter belysning. Så att det går egentligen inte att säga, så det är väldigt varierande, vilket jag tycker är riktigt viktigt. Allt det underhåll vi gör på verkstaden, det ska leda till att vi kan leverera trafik. Det bästa med kollegorna är att det är alla åldrar, alla bakgrunder, extremt mycket kunskap och ett riktigt härligt gäng. Det är jätteviktigt att vilja vinna i Nobina. Man tävlar mot sig själv varje dag. Bra sammanhållning när det behövs. Vi är ett team, liksom. Vi hjälps åt när det behövs. Så det finns ju så mycket möjligheter inom Nobina. Så jag hoppas ju verkligen att de bästa mekanikerna söker det.